Nej, men god morgon allihopa. Klockan är 08.40 ungefär och Sebbe kommer möta upp mig. För nu ska vi, och det är lördag också ska vi tillägga. Det här är ingen vanlig vara, utan det här är en vlogg som kommer innehålla Korpen innebandy. Jag ska plocka upp en kille som heter Jocke nu. Ni har säkert sett honom om ni har följt mig på Instagram och sådär, så vet ni vem det är. Inte Lundell då, utan en annan. Men vi spelar Korpen på lördagar. Alltid på morgon, så vi har match 09.45 om en timme. Så jag plockar upp honom nu och sen ska jag plocka upp några till. Och så har vi myggat upp en del av oss i laget, så att det kommer bli jävligt kul där. Korpen är ju ibland jättefult spel och ibland jättedåligt och ibland jättebra. Det här kommer bli riktigt kul för er att titta på, tror jag. Det är extremt, det är ju skumma människor med, och jag har rätt många roliga människor i mitt lag med, till exempel Anton. Och det blir intressant att se vad han säger under en hel match liksom. Vad säger han till motspelarna, vad pratar han med sig själv eller vad gör han liksom. Så det blir jävligt intressant, så att vi drar och hämtar Jocke och sen drar vi till samlingen. Tjena! Läget? Ja, den där är riktigt farlig. Det är inte din. Nej, det är Sebbes. Ludde, vad fan heter Ville? Vad heter han? Ville. Vi kallar honom för Ludde och Bosse. Jag tycker det passar bättre. Läget då? Ja, fan, under kontroll än så länge. Pigg och glad. Ja, än så länge. Ja, läget. Ja, fan vad fint. Jag har fan varit på gymmet på morgonen. Ja, så då. Var det där du drack kaffe eller? Ja, det är gratis. Gratis kaffe. Perfekt. Ska jag ta med din väska med, Sebbe? Jag ser någon stängsel. Jag vill se om Acke är här ändå. Tjena, Mange! Ska jag plattlägga med dig själv, eller? Fan, det är bra. Jaha, det kommer ju ut massor den där, Jocke. Tror du? Jaha. Så jävla idioter de. Fy fan. Acke här, eller? Tjenare, Acke! Tjena! Är vi redo? Fan, jag glömde mot dig. Tjenare, Acke! Pigga idag, eller? Ja, fan. Skapligt. Ja, det är ju fan det. Jag trodde inte det var det. Jag trodde Jala hela veckan har sagt att det var ett skitlag vi ska möta. Ja. Vad fan har du på dig, Bela Byggs? Har du inte plockat svamp? Ja. Vad fan har du fått om där i då? Det är farsan, så. XXL. Men det är för fan mina. Vad har du för mössa? Ja, jag hittade en firma. Byggdagbok. Hittade den på firman. Ja, du har tagit glasögonen i den också, eller? Ja. Och nyckelbanden. Ja. Nej, inte nyckelband för jag är bög, eller? Så jävla sjukt. Ja. Ska du ha den där skjortan? Nej, jag tänkte. Spela cykelbyxor. Det är snyggt, Jocke. Ja, de där är lika tajta. De är för små, Jocke. Lars Frölander, va? Det kan supa i sommar. Ska man ha den så här idag, eller? Jag har inte sett den på brallorna i alla fall, för den kommer du inte ihåg. Aj. Ja, Jala böjt till min klubba, där. Ja. Kolla här. Ska du få se. Kolla hockey på den här. Och så förstör du den klubban istället för... Ja. Nej, jag har gjort med båda. Ja, men varför? Va? Om du kan skjuta med de här. Men kan skjuta? Det här var ju god. Ja, det är exakt. Kolla här. Kolla här då. Du däremot att du behöver göra någonting med din. Nej, den här jäveln har sjunkit tillbaks. Det gick ju dåligt. Du har inte lagt den i kylen. Vad är det? Den där är fin, då. Ja. Jag har ju bollarna med. Jag vill ju ut och lägga lite blitz. Gör ju ett skott på benet för att tjäna att täcka skott. Du, det där kunde gå gott. Här då. Åh, jävla vilken böj! Ja? Det är du, Jocke. Jag kör så här. Jocke landade upp på det riktigt. Vad är Jala? Nu blir jag irriterad. Nej, plasten. Det här är dåligt. Jag ska ut och lira. Ja, jag lovar. Jag följer med. Det är inte han, ja, han fick inte Jala. Jala sa att han inte fick vara med. Hej. De här bollen, Acke. Nej. Tjena. Nej,
den här sidan ska vara. Vi har alltid haft den där, vi måste byta nu. Det är seriefinalen. Om vi vinner så är vi en poäng efter och då innebär det att vi är en match mindre spelad så går vi rent och då har vi, vinner vi serien sen. Och vi har gått rent, vi förlorade första matchen, vi hade 3-5 då så var det därför. Hej! Ja! Fuck! Fan, jag börjar ju svettas. Åh, oh, jag är så jävla het idag! Vilken är godast? Får jag lite reklam för GAM då? Nu har Anton bytt från ProBrands till GAM så då är det väl bara att börja ta det här istället. Wild Strawberry låter gött. Vad är det här? Ja, det här är något annat skit. First, vad heter det? Impression heter det. Fan, de här är fina ju! Det första har jag smaka. De är rätt goda. Är vi sponsrade? Ja, kille. Ja, vi har GAM. Sponsor. Bra katt. Fan, det ser lite sådär ut där nere i hörnet. Ja, det är också lite sämre. Ja. Jag är ju 3-10 bort nu. Ska jag kolla den här? Gör en flyg. Vi ska se vilka av er mer som saknar. Finstan har. Bullut ska ha. Nej, de andra ligger lite. Ja, vi ska ändå beställa till några. Våra nya matchtröjor vet ni, kolla. Björklunds öl. Designer Micke och smutt. Alltid guras. Tjena domar! Det blir hårt. Seriefinal. Motståndarna är väldigt starka. Vi vinner i sadden. Hur ser du till laget? Vi är skadefria och startar på 2-5. Blir det tufft så kommer vi gå ner ganska snabbt och spela med de som är fräschast för dagen. Jag står här också med domaren Roland Petersborg Wang. Det är ju han som har den avgörande faktor i den här matchen. Vad tror du om... Är det två lättdömda lag? Nej, det är det definitivt inte. Men det kan bli en jämn och bra match. Bästa laget vinner. Du är ju allt annat än debutant, Roland. Men är det här höjden på din karriär, den här matchen? Nästan, det är på gränsen. Jag har väl dömt någon match som har varit tuffare. Men som jag tror kommer att bli. Jag tror det kommer att bli en hård, jämn och bra match. Med två bra lag. Bästa laget vinner. Både du och jag har hållit på länge, så det här är ju toppen på vår karriär att få den här finalen. Tack! Ta en prilla nu uppe så du orkar med matchen. Från! Från! Hej! Vad gör de inte? Jaha! Kolla! Aj då! Nej! Hey! Klockren bryter ju! Nej! Helvete! Det här är en bra match då. Fan, det blir svårt. De är bra alltså.
Något möda ska du ha för besväret. Bra brytning! Lugnt, lugnt, ensam! Hej! Hej! Aja! Tryck igen! Håll undan! Bra! Gå, gå, gå! Kör, kör! Hej! Skjut! Ta Sebbe! Såja! Bra Kinstrand! Ja, gubbar! Jag säger att det ska vara där uppe, Kinstrand! Bra Kinstrand! Såja! Fina! Nu har du för fan coachat fel hela säsongen och haft han som back! Ja. Är det inte våran? Nej, deras slag. För vad? Jag tar det här då, flytta. Det är lugnt, jag har det. Bra, bra. Hej. Ja, jag har två här. Ah. Här. Ta det lugnt. Hej. Kom här, lyft nu. Kom här igen. Vinner. Här är bra. Från. Hej, hej. Skit dit, skit dit. Skit dit, gubbar. Skit dit. Kom bara. Malte, här. Håll. Ja, det är lite svårt. Ja, vi med. Ta varenda jävla domslut och bara svärd. Släpp allt bara. Och ta en sköter det där bara. Kom igen. Hej, ut! Täck! Ni är ner! Bra, bra. Daniel! Fan vad han täckte den där jävlarna. Bra! Han Hagefinell har ju börjat väldigt bra med täcke. Rätt sida! Vinell! Vinell! Vinell är ju fladens kung. Rulle, rulle, rulle! Bra gubba! Helvete vilket jävla skytte! Stopp, stopp! Stopp! Kör istället, skit dit! Kör! Fullfölj bara! Fullfölj, bra! Ja, vi är oberörda. Nej, vi får vara glada för resultatet. Oerhört rättvist med den inställning som gör att vi leder. Ja, det står ju 2-1 till oss, men vad heter det? Jag tycker det är helt jämnt. Kunde lika gärna varit oerhört rättvist, men vi har bättre inställning. Och kan vi fortsätta med den inställningen så finns chansen att vi vinner en jämn match. Har du några taktikförändringar till nästa period? Mer spel hem till back när vi kommer i svåra situationer. Måste vi utnyttja backarna med. Det är mer frågor man brukar ställa. Vi är nöjda. Ja, det finns 1000 frågor. Ja. Men vi är nöjda. Vi är nöjda. Kan inte göra en långfilm för fan, då är det ingen som orkar se på. Sant. Vi ser tröttare ut än de andra, du har fel. Jag har fel, va? Va? Jag är tröttare. Ja. Då är det bara inställning. Kör! Jävlar! Så!
här. Det är alltså bara 11 minuter kvar. Jaha, det är tre perioder. Jaha. Ja, det lät inte bra. Kom igen, Tyfra. Åja, jävla sist. Fortsätt så, bra. Spela mot sargen, spela på rutin. Rolf rutin. Fortsätt så, fortsätt så. Utklassning, gubbar! Var kista han? Fortsätt vi så här så inte slappnar av. Det är inställningen och allt här. Kom igen. Ta med, ta med! Aikesko! Rätt sida! Skit i de där, rätt sida bara! Säg åt honom. Täck, täck, täck! Täck, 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 täck. Bra! Bra! Rätt! Bra! Täck! Ja, vi täcker ner, lyssna på domaren och täck ner skotten, ta skjut! Ta 26, 26! Täck ner 26! Kanske kortare byta. Mycket bra skott! Inte han, jag byter match. Ja, det där känner jag bäst själv. Ja. Skicka, rätt, bra! Precis så där som Vinell gör hela tiden. Ja, det är det där! Ta från! Bra! Bra, bra. Täck, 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 täck! Bakom, bakom, trygg! Bra killar! Fortsätt att täcka ner bara. Ta den! Skit den! Ta bort! Nej. Skit i det! Det är straff. Bra. Ja, Lena. En jävla tryck på nu. Bra, Harry! Ja, Lena. Lätt, Lena. Disciplinerat sen. Inget snack och inga tvåor. Ta det lugnt, gubbar. Kom igen. Hej, förru! Förru! Det är våran. Ja. Men vad får de bollen för? Ja. Vad fan skulle de få bollen för? Jag tänkte det. Ta bort. Rätt. Hej! Skjut! Skjut! Ta bort isgården. Mitta. Bra. Ja, jag tror vi blir trött och trött, vet, men jag hoppas att det är fet. Backa hem, en back till. Och snabbt in då. Bra. Hej då. Hej, vänster. Här. Lugn nu! Här skiter de där. Använd back istället. Använd back här i de lägena. Kom igen. Hensam! Hej! Kolla. Fortsätt skicka, Vinell. Katte! Bra. Först. Skick på huvudena. Petersborg! Det är kvar! Domaren! Ned! Petersborg! Ingår någon timeout? Vad sa du? Kan man ta timeout här?
sa du? Timeout, finns det? Nej. Ja, men det finns inte. Kom igen, kom igen. Kom igen. Tack, tack, tack. Luktar ju reducerad någon gång. Ja. Kom igen, killar. Andas bara. Ta vatten. Tack bara, tack bara. Fan, det är bara 4 minuter kvar, gubbar. Kom igen. Jo, jag vet, men innan. Ja. Vi leder. Jävlar, läge då. Skitbra, gubbar. Skitbra. Kom igen, kom igen, kom igen. Bra. Nej, två. Skit it. Kom igen. Skit it. Hej, tredje gubben. Ta bort, ta bort. Anton. Nej. Nej, skit it. Han lyfter vid klubbar 3 gånger. Ja, vi är oberörda. Kom igen. Ja, jag tycker det. Skämtar han? Jävla 50-50. Får du mot oss hela tiden då? Men skit i det. Kom igen. Kom igen, kom igen. Jävla bra han är mot. Bra! Ja, byt fort då! Fort! Fan, det är 1 minut kvar. Tänk ner, kom igen! Bra! Först! Kom igen! Kom med istället! Ja, bra tänkt, bra tänkt. Kom igen! Kör! Bra killar, kom igen. Mycket kvar, mycket kvar. Vila vatten, vila vatten. Massa kvar, kom igen. Fan, knackigt. Det är för dåligt. Det är för dåligt, vi är för långa. Du måste få ner center. Det står ju chippar här, liksom. Det är bara att ta ner dem. Ja, någon bara möter sig finns. Jag slår ifrån, bara sarg upp. Liksom, ja, använd sarg. Vi spelar för mycket i mitten. Använd sarg. När du möter här, jag tar på med 2 spelare. Du måste alltid vara 3 på rätt sida när du har på kontring. Sista, sista här nu, grabbar. Får vi ser ju själva att vi har svårt med 2, så det är inga problem. Det sista. Får vi lägen på de här inslagen, vänta lite, drull på tid. Och sen när vi kommer in i anfallszon och var som helst i banan, när vi har en svår situation, spela hem till back. Och lossa mitt. Ja, precis. Ja. Hem till back och skott och börja om och spela runt. Lossa bollen. Det är bra. Kom igen. Det här är ju sagolikt. Ja, för fan. Vi får inte 100%. Köra ihop nu, för då blir det vad vi vill ha dem till. Och sen, domaren skiter vi bara. Ja. Kör som ni kör samtidigt. Var Frank. Kom igen! Kom igen, tack! Bra, gubbar! Bra! Bra, min Nelly! Nelly är bäst.
igen killar, det är mycket kvar, kom igen. Kom igen, kom igen. Ja! Varenda jävla gång är den alltså. Perfekt, Vinell. Höger, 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 höger! Fan vad bra när Vinell är. Hela matchen har ju varit sådär. Skitbra. Kör då! Bra. Nej, det är bra gubbar. Vi har inget. Kom igen, kom igen, kom igen. Lasta på. Bra. Bra! Oh, ja! Ja, klappa om en bara. Klappa om en. Kom igen killar. Stanna kvar som forward hela matchen sen får se. Ja. Men jag står ju still! Alltså. Ja, ta det! Snälla, jag ser... Var den tvåa? Du är så jävla dålig alltså, det är helt sanslöst. Bli ihop ni tre! Forsén, du sticker direkt sen. Kör! Rundan bara. Ja! Bra! Skit dit, skit dit. Gå ifrån. Stanna kvar. Stanna kvar, Forsén. De tre. Då ligger han lite på rulle där. Kan jag vakta utvisningen och hålla tätt istället? För det är ju tre. Alltså går tiden hela tiden, ja. Ja. Lugn. Lugn. Klocka, Petersbar! Pausa klockan då! Skjut, skjut! Ja! Vad innebär det här? Killar, kom hit! Nej, det är moralen som gör att jag tycker att de är faktiskt marginellt bättre och vi är tröttare och hela faderullar. Fruktansvärt moral att ta en poäng i så en viktig match. Heder åt hela laget. Tack. Bra, gubbar. Ja, det var ju... Ja. Det var ju lika till slut. Men de... ja. Domarna är ju lika bra som vanligt. Det är bara... Ja, vi får ju knappt röra någon. Bra, men coachat. Ju... bra coachat, riktigt bra. Det är samma varje match för oss. De gillar inte oss. Så ja! Ja, de skriker på oss hela tiden. De är aldrig lugna. Men vi får ju... Vi spelar i motvind. Det är tur det i alla fall. Bra, Åke. Jävlar vad det var upp och ner, alltså. Det är helt sinnehögt. Får man skjuta rakt in eller? Jag är ju aldrig spelman. Får man sätta rakt in? Lägger du inte för sig bollen? Jaha, liksom... alltså, ett slagskott typ. Ja, fan vad gutt, det där var skönt ju. Nu lever den här jävla serien. Två matcher kvar och de leder med... Ja, de leder med två poäng. Två poäng. Ett eller två. Ja, får de stryka ändå om vi vinner resten? Vi tar för givet att vi gör. Vi är rätt vassa. Eller, ja, inte idag. De här var ruskigt bra alltså. Jävlar vilka lirare det var alltså. Fan vad jobbigt det var i slutet då. Fy fan, riktigt tufft alltså. Ja, men vi ökar nu eller? Ja, hej! Göge, ska vi spela lite tv-spel innan eller? Ja, det är jobbigt. Men det är talat, jag måste säga en sak. Bäst i laget. Ja, tjockisen. Vi krakar nu eller? Jävla gud! Jävla racke! Ja, Olivia jobbar ju. Han är bra när kameran är. Ska vi behålla det? Han är ju fet där. Men vi ska ju få. Ja, det är duktigt.
Men jag har inte gjort, jag tar det lugnt, det är lugnt. Och då börjar han skrika mig. Ja, han är ju fet, han är bra för sin storlek. Ja, ja, ja. Andra slår in banan i mål. Kinsa stod så här. Jag får två ut, det ser jag nu för snack. Ja. Ja, nu tror jag Åkerman har bestämt att han ska komma hem till mig och dricka pilsner klockan 11 och Olivia jobbar. Får se vad vi gör åt det. Hon blir skogstokig, kommer hem och vi sitter där fulla, vet du, det är ingen höjda. Då blir det bråk. Då får vi avlägsna oss. Ja, då drar vi hemåt då. Det får de med på försäkringskassan. Ja, jag löser. Jag vet inte, Åke sa att han skulle komma hem till mig och ta någon pilsner och spela tv-spel, men jag vet inte om han var seriös eller inte. Ja, jag har ingen aning om vad han skulle göra. Han skulle hem och duscha när han var ensam hemma, men jag sa, det är ju för fan jämnt, du är ju för fan bor ju själv för fan. Ja, exakt, jävla dum. Det är så jävla snygg. Vad händer sen då? Nej, han skulle hem till sin lägenhet. Han skulle spela tv-spel, men jag vet inte om han var seriös. Ja, men... Det är svårt att ha allvar. Ja, nej, men han bor hos någon tjej annars som har hämtat att spöka. Han bor väl själv? Det spökar hans lägenhet som fanns där. Det är folk, eller någon som rycker om i armen på nätterna när han sover. Så han vågar inte sova hemma. Ja, han skulle hem till farsan. Han har inte sovit hemma på två månader. Han säger att det är massor saker som händer i hans lägenhet, så han, ja, alltså, lyserna slutar fungera, ja, och när det är helt, det är kaos först, så han kan inte ligga, han ligger alltid och gömmer sig typ när han sover, annars när han sover själv, och sen helt plötsligt rycker någon om i armen på natten, livet kan inte sova för ett timmar. Det är sant. Helt sjukt. Har Jonte lämnat tillbaka alla nycklar? Nej, Jonte där på natten, jag står och drar in. Ja, så då. 7-7 idag. Hoppas på att de spelar en lika eller förlorar en, så kommer vi vinna serien om vi vinner de två sista matcherna. Jag ska göra lite sysslor hemma nu, plocka ur diskmaskinen, tvätta och lite säger så. Så jag tänker att vi håller den här vloggen till en riktig jävla innebandyvlogg. Och så ge tummen upp om ni gillar det här. Egentligen tycker jag att vi borde göra en hel jävla serie om Korpen innebandy när den drar igång vid nästa... Vet du det? Nu är ju säsongen snart färdig. Men sen i höst så drar det igång igen, och då borde man ju göra en riktigt seriös och rolig serie. Alla har ju sett den här mannen utan filter, tror han, Kristoffer Skån, som är svinrolig. Och då borde vi ha en Korpen-serie med han, med Åkerman och Uffe, tänker jag. Han som var med som pratade i periodpauserna nu. Han är ändå jävligt rolig, det är en riktig profil här. Så jag tänker att vi stänger ner där, och så hörs vi i nästa video. Hej hej!